inte alls tyst på ungdomarna. Jaså? Ja. Det är såhär finsk mindset. Mörkt. När jag började träna på gym, då hade vi en farbror på gymmet. Han körde ofta, dels var det släckt och alldeles tyst. Så att när man kom till gymmet så trodde man inte det var någon där. Och så var han där inne och tränade. Han kanske också var finne. Jag har varit här och putsat bort spindelnätet på utrustningen innan. Helt oanvänt liksom. Nej, men det är den här jag tänker ska simulera carwalk. Ja, ja. Närmast man kommer. Var du att testa bilen? Jag var ju där förra helgen. Ja. Och testade den och... Fast den har ju vi kört. Mm. 2017. Ja. Två tävlingar. Och sen deras frame. Och sen stocken. Kommer du ihåg vilken vikt vi hade då, 2017? På bilen? Ja. Nej. 390? Nej. Ja, jag skulle säga 380. Ja. 380. För att vi bedömde att den skulle vara så jävla bökig. Ja. Ja, jag var väl den som fick kämpa mest. Och nu är det 450. Nu är det 450. Den är lite äcklig med, för nu när jag testade den hade de inte låst hjulen. Aha. Och då blir det så att om det tog i golvet så ökar ju bara farten. Ja. Och kunde knappt få stopp på den. Men jag är betydligt bättre i den nu. Och förut hade vi något spännband som satt, så att när den slog i rekylerade den ju lite bakåt. Ja, men det var ändå så att det kan ju toucha snabbt. Ja. Så blir man inte straffad direkt. Nej. Men... Men det är väl det som är böket, att den är så lång? Ja. Och sen, de hade lite att göra på den. Du vet den här som man har på nacken, som man kan justera i höjd. Ja. De hålen passar ju liksom inte längre. Aha. Så det går liksom inte att justera, och de skulle borra upp och fixa. Och ja, okay. Du har väl stått utanför Johannes lokal i några år bara. Liksom. Ja. Ja. Nej, för det är ju viktigt liksom med, jag menar, får man, eller när det är så tungt, då vill man ju inte ha det högsta upplyftet. Samtidigt som du måste ha ett lite högre upplyft för att jag tänkte på den är så lång. För det måste ju finnas lite till godo. Ja. Att det inte slår i. Ja. Så jag tror nog, vad är det vi ska gå, 15 meter? Ja. Ja. Nej, men det får man ju se när man ställer in dagen innan. Men jag tror att jag kommer... Och tar man för lågt, då kan man inte gå iväg lika fort. Nej. Då måste man ju först upp. Ja. Och sen tappar man. Så, ja. Ja. Det är lite... Jag blir orolig. Vi slutar prata om det. Men du är lite ok idag. Ja. Ja, det var också för högt. Men det kan vara bra om man ska... Det är så likt som på tävlingen. Det är bara 55 kilo, så du behöver inte gapa än. Nej, det såg lite tungt ut. Ja, tack. Ok har ju varit, som sagt, min sämsta gren. Ja. Så var det alltid förr. Man låg ju topp 3, kanske 4 i alla grenar. Ja. Kanske bättre i mark och sådär, och sen sist i oket. Och så gjorde det att man missade pallplats varje tävling. Det var riktigt deprimerande faktiskt. Men vad har du gjort åt det här nu då? Nej, men det var väl någon gång där 2017-18. Då fick jag operera magen för navelbrock. Mm. Och då tänkte jag, när jag började rehab och träna upp, då körde jag liksom tunga mark, böj och allt det där utan bälte i ett helt år. Mm. Nu ska vi stärka upp för det här fel sitter. Och sen vart det bättre ändå. Jag är inte någon expert på det, men... Det har ju ändå lossnat liksom. Ja. Så jag tror inte att jag kommer komma sist. Nej. I carwalk. Men här man har konstigt på just oket. Men inte i farmer som så. Här är det lite märkligt. Ja. Sen är det klart att det blir en tyngre vikt i oket, men...
Men det ska ju egentligen gå lite lättare på något sätt. Ja. Sen började det ju fel för mig också. Jag var ju med i Finlands starkaste man 2 år. 2015 och 2016. Mm. Och de har ju lite så här säregna grenar, du vet. Mm. Från 80-90-talet liksom. Okay. Och då fanns aldrig ok med. Och strongman var ju nytt för mig då. Så det var det här. Ja, men jag behöver inte träna det. Nej. För det är inte med för de grenarna. Nej. Och man blir bra på det man gör. Ja. Och det var något jag aldrig gjorde. Mm. Så det var att utvecklingen blev sen helt enkelt. Så jag tror det är inte svårare än så. Ja. Du vet, när jag hade så svårt med den här grenen så snackade man ju och ville få råd från David Nyström och de här då när jag var ny. Och alla sa så här, ja men nöt med lätta vikter, gå liksom med 300 typ 30-40 meter. Mm. Liksom nöt verkligen. Det funkar aldrig för mig. Nej. Jag fick bara så information i smalbenen och blev liksom dödssjuk av det. Tills jag började gå riktigt, riktigt tungt och korta sträckor. Alltså så här 4-5 meter. Ja. Och av det så reagerar nervsystemet som att jag började klara av vikterna liksom. Mm. Och även smalbena varit bättre och så. Okay. Har du haft det någon gång? När det liksom blir helt inflammerat som... Nej, inte någon riktigt så. Nej. Jag tänker också det när man förändrar träning på något sätt. Ofta vill man ju köra fullt ut på en gång. Mm. Och då blir det ju för mycket. Man måste liksom, särskilt om man har kommit en bit i träningen, att ta det lite... successivt. Ja. Det är ofta så har jag gjort fel många gånger när jag har börjat testa nya saker. Att, ja, men till exempel 5x5, jag hade aldrig kört det för några år sedan. Jag har provat på några gånger. Men då går jag inte ner tillräckligt lätt i vikterna, utan jag börjar på för hög procent. Och då funkar det ju inte, för då blir man ju helt slut på en gång. Och då klarar man inte av att ta en progression liksom. Men jag har sett att man måste backa tillbaka så långt. Du är ju riktigt noga med så här... programmering och procent, och du följer det alltså stenhårt eller? Ja, men både och. Alltså, kanske inte just procent, men att jag tänker att tyngre för varje vecka då, under några veckor, så brukar jag fasta vikter istället för fasta procent sådär. Just det. Lite mer på känsla så. Men ska man liksom översätta det till någon annan, ja då måste man kanske gå in på procent för att få det förståeligt liksom. För jag känner så här, jag har försökt köra så. Ja, den här veckan ska ligga på 85 eller 90% av mitt max. Men tänk om jag har en dålig dag. Ja. Tänk om jag har sovit dåligt den veckan. Har jobbat mycket, då blir det inte 90%. Nej. Egentligen. Nej. Om man tänker efter, och då blir jag övertränad. Ja. Så jag lyssnar med mer på kroppen nu för tiden alltså. Ja. Det var ju något pass här en vecka sedan. Jag har precis flyttat ur kartonger och sånt där. Och det knäcker ju en man som mig. Och vad heter det? Jag skulle komma hit och köra stock. Och jag hann komma till uppvärmningen till typ 100 kilo. Ja. Och det var bara släppa ner från bröstet. Lämna allt som det var och gick hem. Ja. Och det här ger mig ingenting. Nej. Jag måste sova. Så att lyssna på kroppen, det behöver man göra. Borde man ha gjort länge sedan. Tänker skador och sånt där kanske har haft med sånt att göra också. Ja, men så är det till viss del. Sen så måste man ju någonstans ha en plan som man fullföljer. Och det är svårt. För vad är det för något? Ja, men jag tänker, börjar man lyssna allt för mycket, då finns det ju alltid, beroende på hur man är som person, liksom, det finns alltid utvägar att ha. Ja. Så att, det är inte helt enkelt. Det känns inte bra idag. Jag tar det Nej. På en dag liksom. Man måste ju grisa på ibland, men... På något sätt så... Men just det här sömn. Vi har ju alla olika förutsättningar, olika jobb, livssituationer. Mm. Vad ger ett träningspass om jag har sovit 2 timmar? Mm. Sammanhanget liksom. Det kanske är bättre då att hoppa över. Precis. Sånt där har jag fått tänka över mycket. Ja. Men det är svårt ju. Ja, men jag tänker en vettig prioriteringsordning där. Det är ju liksom, ja, har du inte sovit, är du, då är det där först. Har du inte ätit tillräckligt, då måste du äta. Sen om du har uppfyllt de 2, ja, men då kan du faktiskt träna också. Brukar det vara ett problem att du inte har ätit tillräckligt? Skulle det ha varit så? Ja. Så har Nej, det varit så där. Är det faktiskt. Ja. Jag är ingen så här jättestor ätare av mig. Nej. Som folk kanske tror. Jag brukar ha problem med aptit. Speciellt på somrarna. När det är varmt och sådär. När man droppar vikt och får
tvinga in i maten. Alltså. Mm. Ja, det behöver ju inte handla om alltså, mängden man äter, men bara att man har sett till att man har fått i sig den energi man behöver för att träna. Och då är det där man ska föra innan man tar sig iväg och tränar, tänker jag. Faktiskt. Så när man summerar det, fan, det är mycket att tänka på. Det blir det. Och när man är ny, hungrig, bara vill bli stark, det är inget som surrar i baktankarna. Man köttar ju bara på. Nej, och då kan man ju i mångt och mycket kötta på också. Det är väl först när det börjar sakta av lite grann, när man behöver finstämma allting lite grann. Mm. Ja, men då blir det ju väldigt viktigt med sånt här att komma ihåg. Som, då kan ju coach vara bra. Om man lämnar över träningen i någons. Ja, det kan det väl vara. Men, så kan det vara skönt att ha kontrollen själv. Ja, jo. Nej, men det är för- och nackdelar med allting. Så är det. Men, ja. Vad är vikten? 155. Ja. Som sagt, det blir ganska korta sträckor nu, 50 kilos höjningar och sen, vi pratar om att ha en plan, jag har ingen plan idag, jag stannar där, det känns tungt liksom. Nu är det 2 veckor kvar till SM, det går inte att bli starkare, inte. Just, alltså, däremot går det att bli svagare om man gör för mycket, så att där kan man nog göra fel. Och hur ser de kommande 2 veckorna ut då, träningsmässigt? Jag har tagit ledigt. Mm. Bara massa sömn, massa mat, kanske någon massage. Träningsmässigt har jag nog gjort alla de här tunga lyften. Jag hade velat få in till markpass till exempel. Men det kanske blir på lätta vikter för att dräkten... Mm. Att, det har varit lite sådär svårt att få den att passa. Mm. Men annars blir det lite bodybuilding tror jag. Mm. Och sen om jag kör grenar lätt så man har kvar känslan liksom. Mm. För att vara borta 2 veckor helt, det kan ju kännas som att man börjar på noll. När man tar tag i grejerna. Så att den allt tryck. Var man sitter. Så. Där har jag en plan ändå. Ja, det är bra. Och sen, inte försöka stressa upp mig, bara vara lugn och samma energi liksom. Du har gjort det här förr? Jag har gjort det förr, men inte som den här gången. Jag har ändå hittat ett lugn alltså. Försöka bibehålla den. Ja. Där borta. Är det där som är skillnaden? Det är skillnaden. Ja. Ja men herregud, tittar man bakåt, man har ju varit väldigt alltså, uppeldad. Mm. Som en vulkan och härjat. Och det där kostar också energi. Mm. Inte för att det är dumt att showa, men det kostar alltså. Absolut. För det är den energin du ska ut i grenarna. Jag tappade rösten helt efter tävlingar förr. För jag skrek så mycket. Ja. Så att det är ganska dåraktigt om man tänker efter. Men nej, vi får hoppas det här funkar. Ja. Så vi kommer in med något nytt i alla fall. Mm. Och det var liksom var lugn. Mer kontroll. Liksom. Mer kontroll. För alltså nu på råaste, när jag kom tillbaka efter ett år. Jag drog av här sedan. Ja. Och jag var ju så jävla övertänd, överladdad. Så jag var ju skakig liksom. Jag gjorde ju bort mig, jag ramlade med väskorna, jag tappade stenen. Och det kostade mig vinsten. Ja. För att jag var för överladdad. Så, måste tagga ner lite. Har du gjort någonting annorlunda i träningen det här året? Du var inne på det med hälsenan och så vidare som har rehabiliterats. Men är det någonting annat du har förändrat? Ja gud, ja. Mer rörlighet. Och när man rehabbar sånt där, då börjar man känna av andra svagheter i kroppen. Som bara tittar fram så där. Så det är samma där. Man har väl känt efter mer. Och liksom och lyssnat. Så... stänger av. Men förutom det, nej, inte jättestor skillnad på själva träningen. Nej. Mer grenspecifikt, för jag har lagt för mycket krut på det jag redan är bra på. Ja. Som mark och sådana här basgrenar då. Mm. Så jag har gjort mer det jag behöver jobba på liksom. Mm. Så att, och våga lämna det andra och lita på att det kommer räcka till ändå liksom. Jag såg ju dig uppe i Åre, jag tyckte det såg... Det såg väldigt bra ut. Mm. Det var ju inte någon gren som var någon konstigheter. Nej, och det tycker jag med. För jag lyckades bibehålla ta det chill liksom. Säckarna flög åt rätt håll. Ja, det är ju en fördel.
Ja, men det är inte så jävla lätt att hålla huvudet kallt heller. Nej, men du upplevdes mer samlad liksom. Mm. Men jag tänker, nu är det mer publik, större evenemang. Så är det, ja. Och det är väl ett par grenar. Nu är det de flesta, beroende på vem man får köra, hur jämnt det är. Det krävs ändå lite att kunna hålla nerverna i schack alltså. Så, ja, man får ju puls vad man pratar om det. Ja. Det är bra. Ja, det är. Då betyder det någonting. Då, precis. Fan, du kan rätt mycket. Jag har varit med någon gång, Carl. Ja, du har funnit lite tävlingar. Ja. Ja. Det kändes lätt. Men det var ju bara 205 också. Hur många sträckor har du här ungefär? Alltså skulle man gå vägg till vägg verkligen. Mm. Så är det typ 16,5-17. Så jag tänker att jag går 15 ungefär. Ja. Typ. Från det sträcket vid den mätten och till det svarta där. Men det räcker. För mig funkar det inte att gå jättelångt tycker jag. Jag blir mer sliten av det. Ja. Man vet ju hur man ska gå. Ja. Liksom det är ju... Sen har jag hittat på senare tid att jag har börjat gå bredare. Mm. Förr har det varit mycket det här. Ja, men jag kör samma som i böj. Mm. Där känner jag mig trygg. Men när jag börjat gå bredare har det börjat gå mycket fortare. Jaha. Liksom. Så att man lär sig än idag. För det tänker jag tvärtom. Att ju smalare man kan gå desto mer kraft får man rakt fram. Och att inte kraften förskjuts i sidled. Sant. Men vad som funkar, funkar. Men jag tänker på stabiliteten. Ja. Bäckenet och bånen som man tar. Ja, du blir klart stabilare om du står bredare. Vi snackar inte sumo, liksom. Nej, då är det svårt att gå rakt. Men du tar ju älgakliv med. Ja. Gör det. Så du... Det blir långa steg. Kör på smal stance du. Mm. Det passar dig. Och när man var ny och sådär, då drog man ju alltid på sig bälte och hela skiten som fanns. Ja. Liksom Michelin-gubbe från början. Nu väntar jag med det. Tills det börjar bli tungt och man känner att man får ta i lite. Mm. Jag tror också det är något många gör fel. Mm. Vänja sig lite med att köra utan den hjälputrustningen som finns. Ja. Mm. Till en viss gräns då kanske. Ja. Alltså Och men det är lätt att man börjar använda det för mycket. Ja. Här har vi hanteln som ska vara med. Samma hanteln som de kommer använda på finalen då. Ja, just det. Kändes lite äcklig att pressa för det så tjockt handtag. Mm. Men annars ganska bekväm att lägga på axeln och så då. Har det ett väldigt tjockt handtag? Ja, verkligen. Vad är den fylld med för något? Typ 72. Ja. Jag fyllde den med någon sån här... Ja, typ... stålpulver eller damm annat, men den är helt full. Mm. Det ska ju vara någon sån här blästringsmaterial eller något, om man får dem ännu tyngre. Mm. Och det kostar det ju då. Så... Nej, det var tacksamt att få känna på den. Mm. 2018 när du vann SM, va? Mm. Då kommer du ihåg vad som hände då? Mm. I den grenen. Jag hade en liten flicka sittandes på golvet bakom mig i publiken. Och jag har svårt att hitta balansen. Ja. Och där låser sig axeln, hanteln ramlar bakåt och det skulderbladet går ju av. Så armen hängde åt andra hållet. Ja. Här ute hade ju axeln gått ur led bara, ploppat ut. Men här är det ju lås liksom. Mm. Så nu har jag ju lås där och dit kommer jag med den. Så det blir lite konstigt i pressar. Och den armen går inte sträcka rakt, den går översträcka. Mm. Så man har blivit lite invalid alltså. Man får anpassa utförandet lite grann. Ja, verkligen. Men du har sluppit skador. Eller? Ja, inte något. Jag har inte sett några ärr på dig liksom. Nej, jag har inte behövt operera någonting och det är inget som har gått av liksom. Utan det är bara små grejer som har varit. Det ska man nog vara glad för. Ja. Så är det. Men här ser man där, var... Ja, du drog av den i en truckpull. Ja.
Men hur var vägen tillbaks? För jävlig alltså. Alltså benet är fortfarande mindre. Alltså vaden och benet. Så nu är ju bodybuildingplanerna helt körda. Attans. Nej, men läkningen har blivit riktigt bra. Det har blivit lite kortare. Så om jag liksom sätter mig ner på huk, då åker hälen upp på den sidan lite innan. Okay. Så att det senare är kortare. Men det är inget som påverkar i träning. Och ska inte gå av på samma ställe i alla fall, säger de. Men fick du göra någonting speciellt under rehabben liksom? Eller vad gjorde du under rehabben som gjorde att det blev bra? Ja, förutom att följa liksom sjukgymnasternas program, så märkte jag att det här, vi kommer ingenstans. Jag kunde inte ens göra assisterade tåhävningar efter typ 10 veckor. Och sen började jag tänka så här, fan, jag har ju satsat på bänkpress här när jag väger lite över 160. Kanske inte bra att väga 160 när man går i kryckor och sådär. Och då träffade jag ju tjejen då som är duktig på kost och sådär. Så satt hon med på diet. Tappade jättemycket vikt. Och vips, jag kunde göra tåhävningar. Så då började ju rehaben gå åt rätt håll då. Så jag vägde för mycket. Jag gick runt med den här skiten då. Så jag skulle ju ha truckpull på råaste. Det var jag ju livrädd för. Inte redo för det. Och sen började det regna samma dag som de bytte ut den. Så det var ju räddningen då. Så jag har ju bara dratt en liten bil efter det. Men det där är ju hjärnspöken som kan sitta i hur länge som helst. Men jag tror ändå det, du kan inte gå 90% eller 95% på tävling. Det är bara att släppa det och, och hålla tummarna liksom. Ja, så är det. Men man ska göra det också. Ja. Det är det som är det svåra. Det blir ingen truckpull nu om 2 veckor. Skönt. Ja, verkligen. Förutom det, de grenarna, det känns som alla passar mig ganska bra. Det finns ingen som man kommer halka efter i ordentligt då. Vad stockpress för max först? Det är väl där då. Man kan skicka upp ganska mycket på träning. Ja. Men det är på ens egna stock som man är van med, bekväm med. Jag har varit och provat den en gång och upplevde den obehaglig. Svår att hitta balans med, lite stum. Och... Ja, sen kanske det är lampor som lyser i ögonen. Det är svårt att hitta en punkt att fästa blicken i. Och det har aldrig gått bra i stockpress för mig på tävling. Speciellt inte utomhus. Nej, utomhus är svårt. Ja, man håller på att svimma. Och ibland kan det kännas så i en stor inomhuslokal. Man får samma känsla lite grann. Så det är väl den jag tror man måste pressa liksom 180 för att ens komma topp 3 där. Känns det som. Vi har en och det är ju liksom ta ner PB för mig. Men vem vet. Lyckas jag sätta på mig några kilo här så att vändningen går lätt och kanske sitter liksom. Ja, du har ju 2 veckor på det här nu. Ja. Det är svårt att vända en stock med magrutor liksom. Ja, den bara halkar ner. Ja. Man får skippa oljan. Ja. 2,55 då. Ja. Hur såg det ut då? Snabbt. Har du några tips? Det såg snabbt ut. Ja, det ska det göra på 2,50. Ja. Men gren 2 då, frame? Det är väl en bra gren för dig? Känns superbra. Den jag har, den är inte liksom räfflad. Nej. Det här är bara målat och sen har jag tejpat liksom. Ja. Så på tävlingsvikten kan jag precis gå hela sträckan och liksom känna att nu börjar greppet glida. Ja. Sen när jag åkte dit och testade deras frame, den sitter som ett berg alltså. Okay. Handtagen, jättebra grepp och sådär. Och bredden är okej? Okay. Bredden är okej. Okay. Ja. Lite smalare. Ja. Så det sliter ju mycket när det är väldigt brett. Ja. Liksom. Och jag är ganska stark i ryggen. Det jag vinner på mycket är att jag kan resa mig fortare och gå iväg direkt. Så det känns bra inför den.
Sen vet jag inte vad tredje var. Vilken ordning de kommer. Ja, det var väl marklyft då. Jag har marklyft med, stämmer. Marklyft för reps. 350 reps. Ja, jag skrev faktiskt till om ni kunde ha satt lite högre. Ja. Jag tycker inte det ska bli liksom 10, upp mot 10 reps. Nej. Till den som vinner. Nej. Vi har ju lite grenar efter också. Liksom. Men det är bara att ha ambulanspersonal bakom. Ja, ni är ju några stycken där som har kapacitet på 8-10 reps. Kanske plus 10 till och med. Ja. Ja, jag tänker på Svensson. Svensson. Hur han får till så många reps alltid vet jag inte. Johansson har väl också. Kommer han in bra så ska han ja. Vara där. Jag har ju alltid tränat så att man vill säga att ditt max är 450. Mm. Mitt max är 400. Och vi ska reppa på 380. Du kommer göra fler på 380 än mig. Mm. Bara att du är så mycket mer maxstark. Mm. Men när det blir så många, då är det inte, då måste du ha tränat lite reps. Ja. Och det har varit lite sämre för mig. För börjar man dra tunga 10 på träning, du vet, man blir så dålig i 2-3 veckor. Så att det är liksom inget jag förespråkar. Men nu är det ju, nu har de ju satt den vikten och jag tror det är en minut. Och det blir att utnyttja tiden rätt också. Liksom ta några andetag, dra. Det finns ingen anledning att blåsa ut allt på en gång liksom. Och samtidigt kanske man inte behöver vinna den grenen. Det kanske räcker att komma tvåa. Så att man liksom, som i Åre, taktiserar väldigt mycket. Man ska ju inte göra mer än det man behöver. Nej. För man vet aldrig hur tufft det blir nästa. Att du har kvar lite kräm liksom. Exakt. Så har jag aldrig gjort innan. De har blåsande skallen i varje gren. Och det har ju kostat också. Men ja. Ja, alla grenar räknas ju. Alla, ja, det gör ju det. Men den är jag inte orolig för direkt. Nej. Sen kan jag inte säga att jag vinner den. För som sagt, så många reps blir ju jobbigt alltså. Och där är det också lite så här skillnad på. Man får väl upp- och nersignal. Eller bara nersignal. För vissa då kan ju hålla kvar spänsten, du vet. När man touchat och sen dra igen. Jämfört med att man laddar om. Exakt. Hela lyftet. Jag laddar ju om varje lyft, för det är så jag alltid har gjort. Men, men får vi se vad domarna säger, men internationellt nu så har man ju fått behålla trycket. Ja. Så ja. Och det är inte något som funkar för alla. Nej, det är ju en helt annan teknik. Det måste man tuppa av. Man måste ju värna sig med det. Ja. Så, lika som att värna sig med många reps. Exakt. Men det kommer skilja. Det är några stycken bara som jag tror gör närmare 10. Sen är det sådana som kanske bommar och gör mellan 1 och 3. Så jag är inte orolig att ta en bra placering där. Nej. Fördelaktigt om man som sagt inte behöver blåsa ur sig allt. För efter det har vi ju Carwalk på 450. Det måste ju vara bra när ryggen är helt slaktad liksom. Eller uppvärmd. Den är uppvärmd. Ja. Man lär ju vara så ihoptryckt då. Så man får ju ställa. Man får göra en ny inställning. En ny inställning, ja. Där kommer det gå som det går. Det enda som kan verkligen förstöra det är att man är klantig och får däcken att låsa sig eller något liksom. Ja. Det tappar man ju massa tid på ett upplyft igen liksom. Ja, jag tycker jag kan komma ihåg att den där, ja men den var bökig och vi, då när vi testade ut den inför SSM förut eller Giants. På Giants att, ja. Att ja, man var lite försiktig med vikten just för att den var inte helt enkel. Nej, den rör ju på sig och man håller ju så typ, eller det sticker ut handtag. Ja, jag kommer inte exakt ihåg men. Nej. Och sen får man ju klaustrofobi i den där liksom. Det är ingen Cadillac. Det också. Ja. Det är ju en gren att ta sig in i den. Exakt. Och ur. Ingen AC fanns det heller. Nej, det är liksom, jävligt. Det. Ja, dåligt. Mm. Och efter marken har vi ju Hunter med. Det var ju nej. Var det inte frame? Det är två konkagrenar. Eller kanske inte kom i den ordningen. Frame tror jag är gren nummer två. Så var det. Ja, sen mark, carwalk, hantel. Ja, man får vara snabb. Ja. Inte för snabb. Nej.
Men där vågar jag inte ens uttala mig. Jag är väl inte sämst i hantlar, men som sagt, med allt det här så är det, jag funderar på att dra allt med vänstern faktiskt. Ja. Så att jag funkar det överhuvudtaget med högern eller? Det funkar, men det blir ju att utlåsningarna blir jobbiga för att jag vill falla framåt. Ja. Jag kommer inte bak. Nej. Liksom. Jag är starkare där. Vänstern är man lite svagare i, men det är nog bara en träningsfråga. Mm. Att få det kännas lika naturligt liksom. Och det är det jag gör. Jag kör vänster. Mm. Man kanske tar vänster på de lätta. Och sen, sen får vi se hur många som gör 110. Ja. Det är typ VSM-vikter. Det är tufft. Mm. Det är tunga vikter. Och då har vi kört stock. Ja, första absolut. Så att, köttiga grenar ändå. Absolut, liksom. Väldigt köttiga. Ja. Ska jag säga. Och sen drängastenarna då. Ja. Jag tycker det som är bra med det är att ingen har fått känna på dem innan. Mm. För det är fördelaktigt om man skulle få det. Ja, men det gjorde de ju bra. Ja. Ingen får känna på, alla ska ha samma förutsättning. Sen natursten är ju liksom, det här är ändå gjuten i en form, så den är ju ganska rund ändå. Så jag tror inte det blir jättesvårt att lyfta dem. Nej. Jag tror det handlar om att inte göra några misstag och få dem att gå undan. Alltså. Mm. Det var lite tillöp på de två första, vad jag förstår. Mm. Och sen den sista, om de nog inte gör den lite tyngre, ska bara lyftas upp så. Mm. 170 eller något liksom. Och sen det här att vissa har ju sjukt mycket stenklister när det är vanliga stenar. Mm. Och det där gör ju också mycket, om klistret är perfekt tempererat, suger tag och nu försvinner allt sånt. Mm. När det är liksom bara power. Mm. Ja, det är en fördel för... Så, det tycker jag om. För, jag skulle säga för alla egentligen. Man tar bort det där böket med klistret. Det är, för då går ju prisutdelningen snabbare med. Ja, det också. Kanske man hinner göra den innan publiken har gått hem. Ja, du vet. Ja, vi får se om det går. Ja, det hade varit kul. Ja. Fan, just det, jag tränar ju. Ja, kör på nu för fan. Tre. Du ska dra vidare till Årjäng härifrån så. Ja, det är tanken. Jävlar, du ska inte käka något innan då. Vi får väl se. Vad klockan blir. Jag ska ringa till. Kom igen nu. Kom igen. Snyggt. Oh, det går ju rakare när man går lite bredare. Men som du säger, det är svårare att ta längre steg. Ja, och vad jag tänker på är att alltså, vikterna förflyttar sig lite mer i sidled. Det gör de. Men det borde väl mina små ben klara, eller? Ja, det är ju det som det gäller, att man har styrkan i benen då. Precis, inga chicken legs. Nej. Hittade den här. Ja, det var en väldigt fin tröja. I soporna. Nej, faktiskt inte. Den var ju inramad för fan. Jag fick ju skruva isär den. Skruva ner, ja. Ja, men det var ju lärt. Ja. Vad heter det jag kom på? Det här är inte Gävlebocken. Det är Dodge Ram-märket. Ja, det kanske är lite mer åt det hållet, ja. Akta så inte du blir stämd där. Copyright-grejer. Eller köpa en Dodge Ram då. Ja, som sagt, det här är, så här ser många pass ut. Ja. Jag är nöjd här. Sen går jag och kör en gren imorgon. Det är liksom, det är inte mycket på slutet. När det är reps och set, alltså i gymträning eller markligt och sånt, då är det lätt att dra ner på volymen. I grenar blir det ju kortare sträckor. Ja. Och färre omgångar liksom.
Det är i alla fall så jag pikar, så att säga. Men vad är det för typ av träning du ska göra imorgon då? Lite pressar, stockpress, lite stabilitetsträning, så här bambustång och skakningar och bara... Mm. Tanken är att man ska ta i ganska mycket på träningarna som man känner man har kvar. Jag skulle bara vilja testa vad jag tar nu. Men det är den där irritationen man ska spara till finalen. Mm. För skulle man ta ut sig nu, då kan det kosta dig hur mycket som helst liksom. Så det är disciplin. Och inte få lyfta så tungt. Åh, jag känner mig skitstark, jag skulle vilja lasta på massa mer. Liksom. Så nej, det håller jag fullt ut med dig. Jag menar, det är ju den där känslan man vill åstadkomma inför en tävling. Att du vill lyfta mer, men du gör inte det. Exakt, och visst är det svårt. Det är jättesvårt. Och det är skönt att du håller med där. Så jag inte helt ute och cyklar. Ja. Vad fan vet jag liksom. Nej, men det är den känslan som jag strävar efter. Men ibland så kommer det inte den, så att man kanske har tränat lite för hårt innan. Ja. Så att man hinner liksom inte återhämta sig fullt ut. Exakt. Så det är ju en jäkla avvägning att hitta rätt mängd. Ja, och sen är det också avgörande. Vissa tar ju en vecka helt off från träning. Gör jag det, då stelnar det till i kroppen. Jag tappar spänning, jag blir slö. Funkar inte alls. Känns som man är zombie när man kommer i tävlingen. Jag tränar, alltså vi åker dit på fredagen. Jag tränar mitt sista lätta pass på onsdagen eller torsdagen liksom. Ja, det håller jag också med. Jag upplever att kroppen, den där nu säger vi att inte göra någonting. Och då behöver den inte vara förberedd på att göra någonting. Exakt. Så att man måste liksom hela tiden träna lite lätt för exakt att stimulera liksom. Och när vi har vanliga träningsperioder, oavsett om det är off-season eller inte, när har vi en veckas viloperioder liksom? Det gör man inte. Nej, den disciplinen är svår att ha. Ja, exakt. Så att det är nog lätt att övertänka liksom, bara för att det blir tävling. Nu ska det vilas. Och så lägger man in allt sånt där man tänker att ja, men det här ska vara bra att göra inför tävling, saker som man inte gör i vanliga fall. Mm. Och då vet du inte hur kroppen reagerar heller. Nej. Det kan vara onödigt att göra det. Oh ja. Sen har det hänt att man har kört så här. Sen känns det ändå inte bra. Nej. På tävlingsdagen. Nej. Det känns helt åt skogen. Och man vet ju inte. Alltså det... Nej, så är det. Jag menar, det är klart, det kommer ju aldrig kännas bra utifrån det att det är jävligt stressigt. Det är en oerhörd press att vara med i en tävling, särskilt om man har höga förväntningar på dig själv och så vidare. Ja. Då kommer det inte kännas bra. Men då måste man vara införstådd med det, att exakt det är så här det är. Så är det. Men då kommer man in på det där med att hitta ett lugn också. Ja. Från början gjorde man ju faktiskt, börja med det här för att det är kul också. Ja. Försvinner det och det bara är press och förväntningar, då känns det inte bra. Nej. Liksom. Eller att man hittar ett sätt man kan hantera det på då. Ja. Att ta det med ro då. Som du har. Ha kul också liksom. Ja. Och framförallt när man följer den här planen, tar det lugnt. Man har ändå gjort sitt bästa då. Räcker inte det så räcker inte det. Nej. Nej, mer går det inte att göra. Nej. Men bara att man känner att man har gjort det som man har kunnat göra. Man har inte vikt ner sig på någon konstig anledning eller nej, sen, man har kört på liksom. Sen kan man titta bakåt om man inte har förutsättningar, man har flytt och hur mycket skit som helst i privatlivet och jobb som gör att det är svårt att äta och ställer om dygnsrytmen, men det får man också acceptera. Ja. Man kan välja att gnälla och sura för det eller bara göra det bästa av det. Liksom. En sak som jag tror många missar, det är att det är faktiskt bara det som händer på tävlingen som är av betydelse. Mm. Och, det är sant! Tänker man lite på det, då blir allt sånt annat inte så viktigt. Nej, har du märkt att det är mycket, mycket snack alltid om skador. Ja, ja men han har ju haft det, ja nu har jag det. Men vi har ju alla ändå gjort beslutet och att jag ska vara med på den här tävlingen. Mm. Jag,
jag ska hålla för det här. Jag ska klara det. Då kan man inte börja snacka om allt det där som inte funkar. Då behöver man inte komma dit alls egentligen. Så är det. Och liksom, vad tjänar man på att prata om sina skador? Alla har skador. Alla har ju olika problem på olika sätt. Det kan, ja, men som du har varit inne på, det är jobb, mat, det är flyttar, det är saker i ens privatliv som händer. Ja. Det är saker som händer i träningen. Men kokar man ner det så, ja, det är när man står där på startlinjen. Det är det som har betydelse. Man har ändå gjort en bedömning att man ska tävla. Ja. Då ska man kunna leverera. Ja. Då kan man liksom inte, men jag har ju det här. Och, Sen kanske ett sätt för många att hantera att det inte gick som man tänkt. Att man har något då. Man har en anledning till att det gick som det gick, men ja. Absolut. Vi hanterar ju saker på olika sätt. Men, för det gäller ju att våga. Alltså våga gå ut där och blotta sig. Mm. Säga sina svagheter. Och släppa ut allt. Ja, och sen typ bara säga, nej men jag var inte tillräckligt stark idag. Ja. Egentligen. Det är tungt. Och inte ha de här tillflykten att ta till. Är det bara för det här och så vidare. Ja. Du har rätt, det läggs mycket energi eller tid på att prata om sånt. Mm. Gör det. Men ja, jag vet inte varför det blir så. Och jag kommer i alla fall inte prata om skador. Nej, det är bra. Inte efter det här samtalet. Bra. Men vem tror du vinner SM i år då? Alltså jag har ju själv lärt mig att jag vågar inte göra några sådana där gissningar och tippningar, för allt kan ju hända. Ja. Det är det som är så svårt. Allt kan hända. Mm. Någon kan skada sig, tabba sig och så är det över. Så är det någon annan som vinner. Mm. Men det är klart att jag tror att Hansson blir livsfarlig. Han har redan haft en titel och vill säkert ta tillbaka den. Och ja, det är många nya namn jag inte har koll på. Mm. Och sådär. Jag vågar inte. Jag kan bara säga att jag kommer göra mitt bästa. Sen hoppas jag att det räcker. Ja, men gott nog. Det räcker liksom. Hur tänker du lite här framtiden då? Förbi SSM. Tänker du någonting på det? Vad har du för det mål? Det ska bli väldigt skönt att få vila. Ja. Det känns faktiskt skönt. Att äntligen. För det känns som det har varit en jättelång säsong ändå. Ja. För mig är det tungt. För jag var ju borta ett år. Och jag känner mig inte riktigt van vid det här. Nej. Inte heller van med att hantera prestationsångest och sånt där. Det tär på psyket lite. Mm. Säkert också för att det är mycket runt om som har stormat. Men jo då, bli bättre till nästa år. Mm. Ta med sig allt man har lärt sig. Börja i tid. Ha liksom tålamod och komma i en bättre form än det här året. Mm. Och hålla sig skadefri framförallt. Mm. Det är det som kostar så mycket alltså. Det kostar inte bara att man inte är med i sporten när man rehabbar, det är jobb man är borta ifrån också. Liksom, så. Ja, men så är det. Det är mycket att hålla sig skadefri. Så även om man gör en tävling som inte går bra, men man är skadefri, så är jag jävligt glad. Ja. För det får räcka med sånt nu. Mm. Ja, men stort tack Andreas att du ställde upp. Tack själv. Vi pratade lite strongman och inför SSM. Mm. Och vi syns på Sveriges starkaste man-finalen. Ja. 5 november i Växjö. Jag ska vinka till dig. Du satt vid VIP-platserna. Ja, jag ska gå på någon meet and greet också. Så ja, trevligt. Jag ska ta lite bilder med dig. Så det blir kul. Yes. Ja, men kör hårt i bäst då. Ses vi. Tack.